Stefan Sundström alltså. I mitt kök. Ja, ja, det är en ära att få sitta här, kan jag säga. Filmar du nu? Ja, det gör jag. Jonna Jinton i sitt kök. Vi bloggade metablogg. Ja. Metahistoria. Du har nog den häftigaste stockholmska jag någonsin hört. Ah, det är väldigt gammaldags. Ja, så här, förr i tiden man pratade så här. Liksom, ja, så, det är häftigt. Det är så här Kent och Stoff. De kallas mods. Men det finns några lirare så här som... Fast de är äldre allihopa. Men Tompa Eken på Café 44 och jag, vi brukar säga att vi är de som fortfarande pratar äkta liksom, stockholmska. Ja. Ja, det kan jag förstå. För det här är liksom... Är det på riktigt? Liksom? Ja, ja, ja. Det är som man hör på filmer bara. Fast vad fan. Filmer. Ja, just det. Hussar kvantig. Jag gillar det. Att man blir liksom lite, jag märker en grej, när man sjunger på stockholmska, ja, så blir det många som retar sig på. Alltså, de tycker att man är dryg. Varför det? Ja, men för, hur sjunger det man på stockholmska? Som man kan, ja, just det. Jag sjunger på, då, det försvarar mig med. Men det är väl ungefär som när man kan uppfatta en amerikan som kommer in i ett rum och pratar med hög röst. Kan man uppfatta. Oj, jag tror precis samma grej. Ja, jo. Alltså det här, jag vet inte det, alltså. Tror att du är något. Ja, liksom. Men det är ju för att många uppfattar stockholmska som lite dryg. Ja, just det. Vill du ha en kaffe latte eller? Ja, ja. Vi pratade ju inte så när vi var små. Gjorde ni inte? Nej. Nej, det gjorde vi inte. Inte hade vi pratat just något stockholmska hemma hos oss. Det här är Monica. Det var liksom någon slags tysk brytning med dalmål. Stefans stora syster. Det var viktigt att säga stora syster. Ja, men eller hur? Men, det kan nog hända. Det var ju inte förrän du kom in i den här gängen vid tunnelbanan som du började prata på det där viset. Ja, det var så var jag säker. Ja, men jag kommer på Amerika ifrån. Erik från Dalarna, han pratade så här. Han hade fortfarande dialekt när han var gammal. Fast han hade bott i Stockholm. Nej, nu överlevde. Så där mycket hade han. Nej, det hade han ju inte. Men han sa att han kom hem då. Kommer du hem ifrån då? Han pratade, liksom, när han var i Dalarna, då pratade han. Ja. Och så finns det farfar, ja, farfar. Det finns en inspel med honom från midsommaraftonen 1962 när han fyller 80 år. Då jävlar, man förstår knappt vad han säger. Har du kvar alltså. Den? Ja, har den. Ja, så har den på datorn också. Vi lovar så uppe i kolstuben mellan arbetspassen. Ja, men så där pratar han. Det är så jävla härligt med det. Ja, jag älskar dialekten. Ja, det är schysst liksom. Ja. Men det finns något med stockholmska, det ska man fan inte ha liksom. Ja, men på något sätt, att man blir dryg då. Man blir 08. Ja, man blir 08. Ja, men jag kan tycka nästan när jag kommer till Stockholm ibland kan jag tycka att folk låter dryga, fast de är ju inte det. Det är bara att det låter så. För det ja, men den här stockholmskan är lite dryg. Ja, men precis. Men din stockholmska låter mer charmig, tycker jag. Ja. Jo, men det är väl liksom lite söderförort. Den här Stockholm, det är den här som Magnus Uggla pratar. Man liksom, ja, men det är lite mer norr om stan. Ja, Lidingö är så. Lidingö. Det kan man säga att man så här. Men du pratar inte så bra göteborgska egentligen. Det känns som du har en tynande göteborgska. Ja, vad sorgligt det lät. Ja, det beror på lite vem jag pratar med. Jag kan ju dra på lite så här. Ja, så liksom, kanon, kanon. Kanon. Men är du uppvuxen där vid Ullevi? Nej, jag är uppvuxen i Stenungsund. Lite norr om. Precis. Men, du, 10 minuter. Oj. Ja, men det är bra. Ja, vad bra Tommy. Du kan värma på mer. Nej, men det var bara så himla allt det. Är du glad idag? Han bara, nej. Är du lite glad? Om man killar dig då? Om du får killa dig. Hörrni, filmmakare. Här finns det lite mat. Känns det schysst att liksom hamna i två olika blogg. Jag har inte duschat på det. Samtidigt. Det är det som är bra med filmet och nätet. Man märks inte om man har duschat. Ja, men ni har ju... Ja, just det. Nätet kan ingen känna dig lukta, eller? Känna dig stinka? Nej. Känna dig lukta. Det är en himla tur det, alltså. Där du bor Jonas morbror. Nej. Ja, jävlar. Nej, oj. Inte din morbror, det är din... Ja, men gammal morbror. Din gammal morbror. Ja, tagit. Social kontroll. Ja, precis. Men han är så här härlig.
Alltså typisk norrlänning när man går dit och sätter sig och fikar och tar fram en korvring och skär en bit. Mm. Ja. Ja, vad skönt. En farlig korv. Det är så jäkla härligt. Han är ett riktigt original alltså.